Bana väg för Herren genom öknen. Gör en jämn väg i ödemarken för vårt Gud. Alla dalar ska höjas, alla berg och hamnhöjder sänkas. Oländig mark ska jämnas och branden bli till slätt. Herrens härlighet ska uppenbaras och alla människor ska se det. Herren har talat. Och i andra Petrusbrevet står det: nu kan vi ännu mer lita på profetorden. De bör ni lysa för er som en lampa i ett mörkt rum tills dagen gryr och morgonstjärnan går upp i era hjärtan. Och framförallt ska ni tänka på att man aldrig kan tyda en profetia i skriften på egen hand. Ingen profetia har förmedlats genom mänsklig vilja, utan drivna av helig ande har människor talat ord från Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Okej, så här ska jag berätta för er. Maria, som hade var gravid och hon hade Jesus i magen, då var det en släkt till henne som hette Elisabet. Och hon väntade också barn, för hennes barn var mycket större. Och Maria får hälsa på den här Elisabet. Och Elisabet och hennes man Zacharias, de var ganska gamla. Och de hade försökt få barn ganska länge, men de kunde inte få barn. Men en dag, vet du vad som hände? En dag, då när Zacharias var och bad till Gud, då fick han se en stor ängel. Och ängeln talade om för Zacharias att Elisabet ska bli gravid. Och hon ska få en son, en pojke. Och vet du vad ängeln berättade? Ängeln berättade att pojken som Elisabet skulle få, han skulle bli fylld av Guds ande i Elisabets mage redan. Och så sa ängeln att han skulle heta någonting. Är det någon som vet vad den här pojken ska heta? Nej. Elisabets pojke, Marias pojke ska heta Jesus. Men Elisabet, Maria säger inte. Är det någon som heter han? Johannes! Precis! Och senare när han blev lite större, då började man kalla honom för Johannes döparen. Och Johannes, jag tror att när han började bli lite större så var det många som tyckte att han var lite speciell man. Han levde nämligen mest ute i öknen. Och han var klädd i kamelhår. Alltså kläder av gjorda av kamel. Kamelhår. Och vet ni vad han åt? Han levde på honung och gräshoppor. Det var hans mat. Ja. Han var nog en lite speciell man. Men att Johannes, han trivdes där och han älskade Gud. Och han visste att han hade fått ett speciellt uppdrag av Gud. Vet ni vad det uppdraget var? Kanske om någon hade hört vad Kerstin sa från början. Temat för den här dagen, det var bana väg för Jesus. För nu ska Jesus snart komma, världens räddare. Och Johannes hade också fått uppgift att gå ut. Och han var så här: okej Gud, jag är beredd. Om du talar, då ska jag gå. Och så ändå, då har han liksom Guds vissning. Han fick som tanke, nu är det dags. Så då begav han sig iväg till Jordanfloden. Där har jag faktiskt varit. Men det här är ju 2015 år sedan. Eller lite mer än så här. Ja, hur som helst. 2000 år sedan ungefär. Och då begav sig Johannes iväg till Jordanfloden. Och vet ni vad? Då ställde han sig upp och så ropade han ut: bara väg! Bara väg! Den här vägen har stigat raka. Varje klyfta och varje berg ska sänkas. Krokiga stigar ska rätas och steniga vägar
tänker här. Det är en väg. Vi föreställer att det är en väg. Och så har vi en människa som är ute och kör på den. Här. Det går ju ganska bra det här. Men, kolla här då. Syndar alla er fel. Och
ropa ut. Ni kanske inte tänkte på det. Men han ropar, berg ska sänkas. Och vet du vad? Steniga vägar ska jämnas, alltså bli platta. Och alla ska få se Guds frälsning. Alla ska få möta frälsaren. Och vet ni? En dag kom en man. Han är Jesus. Och han kom. Och han levde. Precis som Gud vill att vi alla ska leva. Han syndade aldrig. Men vet ni varför han kom framförallt? Det var, lyssna på det här. Vet ni vad dynamit är? Ja! Han! Gud sände sin son till jorden. Inte för att straffa oss, utan för att förlåta oss alla de här sakerna. Och ta vårt straff på ett kors. Och vet ni vad? Är det något barn som har varit rädd här med att det är mycket dynamit? Vet ni vad? Att när vi säger förlåt Gud för att jag har retat oss, förlåt för alla fel saker jag gjort, Jesus hjälp mig, då förlåter han oss och så försvinner alla de här stenarna.